Har du någon gång fått en idé som skulle kunna omvandlas till en affärsmöjlighet och förbättra många människors liv? En idé som kanske fick dig att känna både iver och motivation, men som rann ut i sanden när du avbröts av vardagens plikter, som till exempel ditt jobb. Kanske kändes det svårt att veta vilka nästa steg du skulle ta och hur. Tänk om du hade en kostnadsfri partner som kunde hjälpa dig att komma vidare. Någon passionerad och kompetent som kunde konceptualisera din idé och föra den till marknaden. Tillsammans med dig som ämnesexpert. Denna partner heter Crossing Paths. Det är vårt jobb att realisera värdet av din idé och se till så att den förbättrar samhället i stort. Vi ska helt enkelt få din idé att fungera i affärsvärlden. Inom loppet av 90 dagar omvandlar vi din idé till en produkt eller tjänst på marknaden. Vi kan vara precis så snabba tack vare vår enastående affärsplattform för nya företag. Vi erbjuder blixtsnabb konceptutveckling och robust processdesign. Tillsammans med massor av erfarenhet och kompetens. Och finansiering såklart. Vi har till och med vårt eget mastermind-nätverk som attackerar problem och erbjuder ovärderlig support. Med andra ord, vi erbjuder dig allt som din idé behöver för att överleva och växa. Lämna inga drömmar bakom dig. Ta kontakt med Crossing Paths idag.